När man står med höger ben fram så ska man ha vänster armbåge uppåt. Käppen ligger mot ändan, bröstrygg och nacke. Gå rakt upp, rakt ner. Se till att knät inte kommer inåt mot kroppens medellinje utan snarare lite utåt. Pressa den lite lätt utåt. Armbågarna rakt ut åt sidan. Håll balansen.